Ja, så nu ska vi titta vidare på vibrationer. Och nu gör vi en liknande härledning som vi gjorde tidigare, men över en förenklat system som ger tilläggsresultat som inte kunde få i den här tidigare beräkningen. Nu ska vi betrakta nu är det möjligast enkla atomärasystemet. En endimensionell kristall där alla atomer är identiska på samma avstånd från varandra. Och det här avståndet betecknas här helt enkelt med bokstaven A som då är den endimensionella gittarkonstanten. Och dessutom antar vi att bara de här närmaste grannarna växelverkar. Och dessutom så att den här växelverkan är sådan att den kan approximeras bra som en harmonisk grop. Och i kärkan räknar vi bara nu med den här harmoniska gruppen. Man kan tänka sig att det här klassiskt så är det här helt enkelt massor M som är alla lika och som har fjädrar mellan sig. Och de här fjädrarna så det betyder ju fjädrarna brukar ju vara harmoniska, det vill säga kraften är konstant med avståndet som motsvarar en harmonisk potentialgrupp. Så då motsvarar den här fjäderkonstanten då andra derivaten av den interatomära potentialen. Och som sagt så nu behöver vi inte veta något mer om interatomära potentialen. Vi säger bara att den här, vi approximerar den harmoniskt. Och den här kraften mellan två atomerna då per definition för fjäderkonstanten så här enkelt. Så det är den här konstanten gånger r minus a, där r är det här, där a är det här jämviktsavståndet och r då det momentana avståndet mellan atomer. No, nu tänker vi att vi har en elastisk modul som vi i och för sig bör ha för att det här är harmoniska potentialgrupper och vi härleder elasticitet på basen av harmoniska potentialgrupper. Så då säger vi att den här ser vi att tack vare elasticitetsteori så kan vi säga att Hooks lag säger att kraften som krävs för en liten förflyttning, alltså en, det här är ju samma som uttöjning i elasticitet, det måste vara den elastiska modulen gånger den här uttöjningen som kan då skrivas så här. Nu det här är ju helt samma kraft så vi kan foga ihop de här krafterna, så det här säger då att den här elastiska modulen är helt enkelt fjäderkonstanten gånger avstånd. Notera ändå bara skillnaden här är att nu är det här ett endimensionellt system, det vill säga den här enheterna här är inte kraft per area, för att utan nu blir det ju faktiskt enheten blir för att vad heter det här enheten för k gånger längd, så det här är enheten är helt enkelt kraft här. Men annars är det helt som en elastisk modul. Och det som vi nu beräknat klassiska vibrationer i den här skeden av atomerna. Så man kan tänka sig att man tar en atom eller en massa M och sätter den och vibrerar. Naturligtvis med den här fjäderkonstanten så börjar det här hela systemet vibrera. Dessutom gör vi ett antagande att alla atomer är identiska och den här kedjan är så att säga oändligt lång. Det vill säga man kan antingen tänka sig att den är rund och slutar på sig själv men att den är så stor att den lilla krökningen kan negligeras. Och ett annat sätt att tänka det här som är mera vetenskapligt är att tala om periodiska gränsvillkor. Det här är faktiskt ett mycket viktigt begrepp i materialfysiken, speciellt i moderna datorsimulering av materialfysik. Och det här betyder att en atom som är i änden av en kedja så den känner av den andra atomen i andra ändan som om där inte skulle finnas någon gräns. Det här är något som inte kan existera i verkligheten i en normal tredimensionell rymd, men att vad heter det, datorsimuleringen kan man lätt konstruera sån här och matematiskt kan man också konstruera det här. Att om man då vill ha en fysikalisk motsvarighet så motsvarar det i en dimension det här en mycket stor ring med en krökningsradie. Nu ska vi börja då räkna på den egenskaperna i det här. Så vi egentligen vill ha sambandet mellan vibrationsfrekvenser och vågtalet, alltså som kallas dispersionsrelationen. Men för att komma fram till det här så skriver vi nu en rörelseekvation på det. Så vi tittar nu på en godtycklig atom eller någonstans i det här och sen dess två grannar till höger och till vänster.
om den och säger att det här är atomen n, det här mittersta, det här blir då n minus 1 och det här blir n plus 1. Ursäkta att mina raka linjer som jag ritar dem inte precis är raka. Så i alla fall så då är det uppenbart att då vi har de här två förskjutningarna så blir det då kraften alltid skillnaden mellan de här förskjutningarna. Förskjutningar betecknar vi nu U liknande som i elasticitetsteori. Och då får vi då två uttryck, en till vänster och en till höger. Totala kraften på den här mittersta atomen N är naturligtvis summan av de här. Så nu får vi en rörelseekvation, det här är F lika med MA, alltså Newtons lag. Och A-accelerationen är skriven som andra tidsderivaten av den här förskjutningen. Och sen får vi den här summan av de här krafterna. Så det är en differentialekvation, som vanligt när det, vi vill lösa en differentialekvation så vi använder fysikaliska insikter till att gissa på en lösning. Och nu gissar vi att det här skulle vara en våglösning. Och dessutom en sån som har samma amplitud för alla atomer. Och då använder vi alltså då en vanlig vågekvation, alltså det här är ju en vanlig vågekvation i den exponentiella notationen, det vill säga sinus, cosinus kx plus i sinus kx. Och här har vi den här kx-termen och här har vi omega t som är då vinkelfrekvensen gånger tiden, det vill säga vågen framskrider. Nu sätter vi in det här uttrycket överallt i den här förra ekvationen och här andra tidsderivaten så måste vi derivera det med tiden. Men det är ju enkelt för att vi har tiden här. Så första derivaten ger en term minus omega framför och andra minus omega i, ursäkta, i kommer också ner. Andra derivaten ger igen minus omega i. Vi får i kvadrat gånger minus omega i kvadrat, så det blir minus omega i kvadrat tack vare de där i termerna. Och sen här på högra sidan så är det då inget märkligt utan att vi måste sätta de korrekta positionerna xn igen, som då blir kn plus 1 när vi går till höger och kn minus 1 när vi går till vänster. Nu så ser vi att alla de här termerna har en term e upphöjt till i k n a minus omega t och den där amplituden så vi kan dividera den till fanders. Då får vi det här ett ganska så enkelt uttryck här. Speciellt enkelt blir det när vi insåg att här har vi e upphöjt till i k a plus e upphöjt till minus i k a som vi kan räkna ihop till cosinus eller 2 gånger cosinus. Nu här har vi alltså vinkelfrekvensen och vågtalet på den här vågen. Och nu kan man ju härifrån lätt lösa ut omega så vi får omega i kvadrat n lika med det där kosinusuttrycket. Och sen kan man nu använda den här trigonometriska identiteten. 2 sinus i kvadrat x är 1 minus cosinus 2x. Och få den i en ännu elegantare form så här. Så det är en intressant form. För att det här visar då att dispersionsrelationen som man då får, om man ännu tar vad heter det då, kvadraten av det där så vi ser att omega är proportionell mot sinus KA. Så vad heter det, så får vi att det ser då ut på det här sättet. Att vi börjar från 0, det går uppåt först, sen får vi ett maximi för att sinus KA har ju ett maximi, eller sinus att halvt KA har ju ett maximi på 1. Så vad heter det, så vi får att maximi i den här kurvan är, om man dividerar det här m dit och gör den där kvadratroten, så maximi är där, vad heter det, 2 gånger kvadratroten ur K per n. Och m är då massan på de här atomerna. Och annars har du en sån här upprepande form. Och det här betyder då det fysikaliskt sett att det finns en maximifrekvens för vibrationer i gittret. Och den kan man då lätt räkna ut, det är maximi i den här kurvan, det här likamästecknet borde inte vara där. Och det är då det här uttrycket här som säger det att det här är maximifrekvensen. Och det här kallas för gittrets cut-off-frekvens. Och det som vi då ser från det här, alltså det här är då vinkelfrekvensen omega, så den kan vara noll, så man kan ha vibrationer med nollfrekvens, den kan vara godtyckligt liten, men det kan inte vara godtyckligt stor. Det vill säga vi har ett maximum för hur stora frekvenser som är möjliga i den här endimensionella kristallen.
Men sen har en annan viktig aspekt. Så vi börjar nu ekvationer med stora enkopplade harmoniska oscillatorer i det här systemet med den här stora ringen eller det periodiska gränsvillkoren. När det sen börjar vibrera så förflyttar det en del av sin energi till nästa på, så de här kopplade vibrationer, och de behöver inte vara enkelt harmoniska för att de vibrerar och växelverkar med varandra. De här lösningarna är okopplade oscillationer som kallas normala moder. Så det här betyder då det att varje K har ett specifikt värde på frekvensen som oscillerar oberoende av de här andra moderna. Nu är frågan att hur många moder kan det finnas? Och det som är klart att om vi har en atom så har vi en stycken rörelseekvationer, en för varje atom. Och det här betyder då att antalet ekvationer är samma. Och nu så använder vi det här periodiska gränsvillkoret. Vi har inte egentligen använt det tidigare. Vi säger att atomen lilla n måste ha exakt samma vibrationer som atomen lilla n plus stora n. Och då har vi flyttat oss över den här periodiska gränsvillkoren så det är egentligen samma atom. Så vi måste kan kräva att den här vågfunktionen fyller det här kriteriet. Det här betyder att det kan finnas bara ett helt avsag av vågor i den här ringen av längden n a. Det vill säga att vi har n gånger a måste vara lika p lambda. Och det här p då är ett heltal. Nu härifrån kan vi lösa ut för k, för att k är per definition 2 pi per lambda. Så vad heter det? Sen när vi löser ut lambda härifrån så får vi 2 pi p per n a. Så det här säger då att om vi väljer p att så är det mindre än n. Så säger det då här då att det finns en stor en stycke möjliga värden för k i ett område som är mellan minus pi per a och plus pi per a. Eller alternativt skulle man kunna ta det från 0 till 2 pi per a om vi har det här. Men vad heter det? Man kan välja det här området som man vill, och oftast är det naturligast att välja det här området här. Och det som vi noterar att det här slutresultatet där är oberoende av antalet atomer n. Så det här gäller alltså för vilken kristall som helst, oberoende om den är ändligt eller oändligt stor. Så också makroskopiska endimensionella kristaller tills vidare. Så om vi tittar tillbaks på det här grafen vi hade på dispersionsrelationen, så har vi just gränserna minus pi per a plus pi per a som kom från den sinusfunktionen. Så det som det då säger att varje ekvivalent i det här intervallet här är ekvivalent med det här nästa intervallet här är ekvivalent med det nästa, och samma sak åt båda hållen. Det är bara en av de här intervallen är betydelsefull och alla andra lösningar är identiska lösningar som är bara förskjutna i K. Orsaken till det här var just de här periodiska gränsvillkoren. Och nu så börjar det här kanske se bekant ut. För att om ni minns vad vi talar om reciproka yttre. Så för en endimensionell kristall så är 2 pi per a i längden på den minsta vektorn i det endimensionella reciproka yttre på den här kristallen. Och nu i det här enkla fallet då vi har en godtycklig reciprok vektor är du bara ett helt tal gånger det här 2 pi per a. Så är det här avståndet mellan två punkter i det här yttre. Vi ser det här området mellan de där minus pi per a och plus pi per a. Så det är nu vigra sidecellen på reciproka gitterpunkten 0. Och det här kallas den här vignar sidecellen för gitterpunkten 0, så det kallas första briljonzonen. Och det här är ett begrepp som vi härledde det nu definierade för en endimensionell kristall, men det här gäller också i tredimensionella gitter. I så tredimensionella äkta kristaller så kan man få liknande resultat. Den här formen är, om det inte är ett enkelt kubiskt gitter, så är formen mer komplicerad. Men att man har kvalitativt sett samma resultat, att vi har alla möjliga gittervibrationer kan beskrivas in med k reciproka rymden med k-vektorerna innanför den här första briljonzonen. Det här är ett mycket centralt och viktigt resultat. Kommer senare på kursen och vi ser att det har också relevans för elektroniska egenskaper i material.
Nu kan man naturligtvis fråga sig att, okay, att varför är de här, vad skulle det betyda om vi väljer P större än en? Och vad heter det? Och man kan visa att, att varje våg utanför det här området är ekvivalent med någon innanför området. Och det här kan man visa med att ta förhållande mellan två förflyttningar av grannar, deras farskillnad, så får vi att, vad heter det, om vi har då två olika atomer och räknar deras farskillnad, så får man det ett enkla uttryck till EUPT IKA som är cosinus KA sinus KA. De här har ju identiska värden från den här gränsen som är minus pi per k, mindre än KA mindre än pi. Så det här betyder då att faktiskt de alla är identiska. Tidigare sa jag det bara, men det här bevisar det. Och man kan grafiskt förstå det på ett enkelt sätt. Att om man tittar på de här atomernas förflyttningar och tänker sig att man har atomer som är förflyttade på det här sättet som är ritat här. Så nu kan vi rita två olika vågor här. Och de här två vågorna har uppenbart olika frekvens. Men fysikaliskt sett är de identiska. För att det, är ju, det enda som betyder ju någonting är ju atomernas positioner. Det existerar ingenting som är våg, vi lever inte i en etervärld. Utan det existerar bara atomvibrationer i en kristall. Och på de här atomerna så är det ju ingen skillnad att vilken deras vågen man beskriver dem med. De kommer att vibrera helt på samma sätt. Och det här är då så att säga beviset på att de här eller fysikaliska förklaringen till varför de där, man kan välja bara ett område i den här reciproka k-rymden för att beskriva de här vågorna. Man kan alltid inte säga samma sak att man ersätter en våg med en kort våglängd som då är till exempel den här här med en längre våglängd som beskriver den här rörelsen. Sen om man väljer det på båda sidan noll att det har fördelen att man kan beskriva vågor lätt så rör sig både i positiv och negativ riktning. Tack vare den här ekvivalensen så kommer man kunna välja vilka områden som helst, men om man väljer det här kring noll så det kommer det ut mycket naturligt. No, att en annan sak som vi ser om det här området, alltså som nu är det här mellan minus pi per a och plus pi per a, är att vi tittar Braggs lag för den här endimensionella kristallen. Så okej, Braggs lag, här är den här enkla härledningen. Så får vi då att Braggs lag och skriver om lambda med k, får vi att Braggs lag säger att k är lika med n pi per a. Det vill säga, de här punkterna vid gränserna vid minus pi per a motsvarar Bragg-reflektion. Det vill säga sådana vågor som är vid de här gränsvärdena så har konstruktiv interferens. Och nu om man räcker av grupphastigheten för de här vågornas framfart så ser vi då att, vad heter det, att det är sådana vågor, så deras grupphastighet som definieras av d omega per dk. Så det här blir ett cosinut ett halvt ka och det här är, och det här de är, det är helt enkelt noll. Alltså de här vågorna, de där gränsvärde är stående vågor som inte avancerar. Och det här hänger ihop med Bragg-reflektionen för att de här stående vågorna är de möjliga vågor som undergår konstruktiv interferens i kristallen. Om man sedan tittar på gränsen för långa våglängder. Jag säger att om vi tittar på lambda per a är mycket större än 1 som motsvarar ka är mycket mindre än 1, alltså att vi är nära den här nollpunkten. Då kan vi approximera sinus i kvadratet halvt ka, sinus av x är ungefär x i Taylor-seriens första term. Så vi kan lämna bort det där sinus och vi får det här uttrycket. Härifrån kan vi då räkna den här grupphastigheten till a roten ur k per n. I det här fallet så är frekvensen om vi tittar på den här ekvationen, omega är direkt proportionell och linjärt proportionell mot vågvektorn k. Och den här fortskrivningshastigheten är oberoende av frekvensen. Och det här är samma sak som resultatet vi fick i första delen av det här kapitlet som gav att hastigheten för ljudvågor har ett sådant här uttryck. Så nu ro här, så det motsvarar vad heter det, densiteten i det här endimensionella systemet.
Så vi visade tidigare då att Celica är KA, så nu kan vi härleda härifrån hur det här hänger ihop. Det vill säga vi hade grupphastighetens uttryck A, roten och K per M. Och sen sätter vi in det här att K är lika med C per A. Nu får vi se, vi har A i kvadrat, roten och A i kvadrat, så Anna faller bort. Så det där blir, vad heter det, roe då M per A. Så vad heter det, vi får att vi kan skriva det här, alltså att här vi skriver om M som ro per A och ursäkta, ro gånger A, alltså ro gånger A här. Där då får vi att det är roten och C per ro som är våglängdens longitudinella hastighet. Det här visar då faktiskt att de här är långa våglängdens gräns, alltså nära K lika med noll, som motsvarar den här helt atomistiska beräkningen de gjorde och som vi härledde i första delen av kapitlet. No, så det här var en mycket enkel härledning som gav ett centralt insikt i det här att från en helt atomistisk beräkning så kan man härleda jordvågor som motsvarar de som härleddes tidigare. Och sen kan man tänka sig att här är en massa komplikationer och det är ju okej, en del som är kristall naturligtvis, för det här att vi antar att vi har bara närmaste grannars växelverkningar. Men man kan generalisera det, man kan sätta in en annan fjäderkonstant för de längre växelverkningarna som fysikaliskt sett antagligen är svagare än den första. Och i alla fall, det visar sig att man får alla de här fysikaliskt väsentliga delarna som vi härleder nu också i sådana här mer komplicerade resultat. Så det här var då mycket andra centrala härledningen som vi härledde i det här. Och som jag redan antydde så också i tredimensionella kristaller så började förekomma liknande, eller får man liknande resultat, fast ekvationen sen är betydligt mer komplicerade. Till nästa ska vi se då, vad heter det, vibrationer i en endimensionell kristall och vi har två atomtyper. Och nu går vi igenom det här, ekvationerna är mer komplicerade och vi går inte igenom något riktigt lika i detalj som tidigare. Ni kan titta på anteckningarna i detalj om ni vill gå igenom matematiken i detalj. Men det kommer ett mycket viktigt och centralt resultat som gäller i tredimensionella kristaller också av det här tvådimensionella. Det vill säga, nu tittar vi ett system som är fortfarande samma jämviktsavstånd A mellan alla atomer, men vi har två atomtyper, stora N och lilla M. Där då alla de går i turvis varandra i alternerande ordning, de här två atomerna. Och fjäderkonstanten är ändå bara samma fjäderkonstant, för vi har ju alltid varje atom, lilla m är bunden till en atom, stora m på båda sidorna. Så de här fjäderkonstanterna måste vara lika för att vi har bara två atomtyper som alltid bundna till varandra på samma sätt. Det här fjäderkonstanten kan ju inte bero på om det är till vänster eller till höger. No, nu ska vi skriva de där rörelseekvationerna på det här sättet. Alltså vi har två rörelseekvationer för stora en och lilla en atomer för att massorna kommer in på olika sätt. Och sen kan vi anta för stora en massorna samma lösning som tidigare. Men för lilla en massorna så kan vi ha en annan amplitud och en annan fas i vibrationerna. Och det här är lätt att förstå om man tänker sig att lilla massan M är mycket mindre än stora massan, stora M. Lilla M-massan är mycket mindre än den andra. Då kan man lätt tänka sig att de där små atomerna kan säkert vibrera mycket lättare än de massiva större. Nu skriver vi då på de här då ett annat uttryck där vi har alfa, ett komplext tal som ger förhållande i amplitud och fas. Så vågtalet är här, så vågtalet måste existera för båda av de här och frekvensen måste existera på båda. Nu sätter vi in dem här i båda ekvationerna så vi får två differentialekvationer. Nu kan vi här igen korta bort den här termen. Och nu får vi sen efter att vi summerar ihop de där exponentiella termerna till kosinustermer. Så vi får ekvationer där vi har den alfa, det här komplextalet, in på ett par ställen. Så det blir lite mer komplicerat än tidigare. Och det är två kopplade differentialekvationer. Inte differential utan ekvationer.
Och det som vi skulle vilja att lösa det är både för omega av k och alfa av k. Och om vi löser de här två ekvationerna för alfa, så vi har två ekvationer och så vad heter det, vi kan få två lösningar från det här. Så då får vi två lösningar faktiskt för alfa som är utskrivna här. Men vad heter det? Det här är då ena lösningen från den första ekvationen och första andra ekvationen, men det här får, vad heter det, måste vara samma för att vi har bara en alfa, en farskillnadsfaktor. Så då kan vi kräva att den här och den här delen är lika. Då får vi, när vi multiplicerar upp det här, den här ekvationen. Det här är nu en fjärdegradsekvation i omega, men till altur så vi har omega i fjärde och omega i kvadrat. Så vi kan lösa det som en andra kvadsekvation. Och då får vi den här vanliga, från vanliga lösningen av andra kvadsekvation, får ett sådant här uttryck så här. Och det här så det ser komplicerat ut, men det är verkligen inte så illa. Om man tittar på det här så kan man lista ut att den här på grund av den här plus minus faktorn, så det här är en term där vi har den här minus i termen som kan vara noll. Om vi visar det så man kan rippa ut den här m plus m per mm kvadrat termen här och så får man ett minus det här dividerat med det där. Och då ser vi att det kan bli noll. Men sen har vi en annan lösning från den där plustermen som har det här minimitermen här och maximitermen här. Vi ser att vi får nu den här dispersionsrelationen, alltså sambandet mellan omega och k. Så ser vi att vi har fortfarande samma periodicitet som tidigare, men istället för en lösning så har vi nu två lösningar. Och det här visar sig att om man har godtyckt många atomer så får man fortfarande i sån här fall att man kan få ha flera olika grenar, branches, i den här lösningen. Och här visas det att hur den här räkningen kan göras, det vill säga här har vi dragit ut det där och fått det här. Och sen här faktiskt får det här plustermen och sen om man gör Taylor-approximationer, det vill säga approximera vad heter det, sinus ka med ungefär ka, så får man då den här termen. Alltså det här är då termerna, lösningarna kring noll för att få det där. Och nu när man har det här så får man fasskillnaden vid den här gränsen där, använder det här villkoret så får man att fasskillnaden å andra sidan alfa 2 kring värde 0 så får man en fasskillnad som är bara 1. Men sen om man har, vad heter det, punkten A, alltså här uppe, så får man då en fasskillnad som är minusförhållande mellan massa. Så det här första lösningen, så den är fysikaliskt intressant. Det betyder då att atomtyperna inte bara att de har olika amplitud, men dessutom att amplituden är motsatt tecken. Alltså att de här två atomtyperna oscillerar i motfas till varandra. Alltså så att de ena massiva atomen går åt det här hållet och mindre massiva atomen åt det här hållet. Den här typen av oscillation kallas för en optisk mod eller optisk oscillation. Och hela den här övre grenen, branch av det där, så kallas det den optiska moden. Det här namnet är inte på något sätt logiskt. Varför skulle den här endimensionella kristallen ha något med optik att göra? Orsaken till det är praktiskt att det visar sig sen att för äkta kristaller, att oscillationen i den här övre grenen, så den visar sig att ligga i infraröda områden i elektromagnetiska spektret, och man kan mäta dess egenskaper med att härleda faktiskt den här infraröda områden. Och vi kan visa det här att om man gör en uppskattning med fysikaliskt rimliga värden, vi antar att vi har en harmonisk potential, tittar på äkta atompotentialer, interatomära potentialer, typ de som vi har behandlat i andra eller tredje kapitlet på kursen, så kan man se att de här fjärde konstanterna har storleksordningen EVV per ångström i kvadrat.
Sen om man antar att båda massorna är lika för enkelhets skull, så får man då en sån här värde 2 gånger 10 upp till 13 hertz för det här omega. Och det här elektromagnetiska spektret, så det här, nu syns det inte för, tyvärr så bra säkert i det här videon, men i alla fall så det är ungefär här det här, och så det är då det infraröda området i elektromagnetiska spektret. Det som då det här praktiken betyder att om man tar en kristall och lyser det med infrarött ljus, så kan man mäta, vad heter det, absorption på grund av den här optiska grenen, alltså optiska gittervibrationen. Och här är då en alternativ illustration, en av de här oscillationerna, det vill säga här är den här antifas. Nu ritar vi det som om de ska gå upp och ner istället för mot varandra, för att det är enklare att rita på det sättet. Och sen den akustiska moden, ja den här nedre moden, så det är alltså den som är nära kolika med noll. Så det här, så det var ju samma som vi fick med en atomtyp, så det här kallas den akustiska moden. Orsaken är att det här motsvarar de här ljudvågorna. Och om man härleder det här, vad heter det, för alfa 2, det andra lösningen, alfa 2 var 1, sätter in det här i de här ekvationerna, så får man då en ljudvåg med en sån här hastighet. Och sen om man igen tar densiteten, är nu stora n plus lilla n per a, där a gittar konstanten över 2 atomer. Och här har vi den elastiska modulen, så ser vi då att den här grupphastigheten på den här akustiska moden, så blir faktiskt bara den här rotan nu ser per ro, så var ju den longitudella ljudvågornas hastighet. Och därifrån kommer då det här namnet, akustisk mod. No, och sen om vi vill ändå härleda det andra gränsvärdet, som ju var en, i den där bilden var utskrivet vad resultatet, så här är nu den här härledningen. Vi säger där, vi säger andra gränsen är sinus ett halvt k är ungefär 1, så vi kan sätta 1 istället för sinus av det här. Sen kan man göra lite enkel matematik och få den här kvadratroten faktiskt gjord. Och då får vi ett exakt resultat att det är omega i kvadratet 2k per m eller 2k per stora m. Där då ena är den nedre gränsen och det andra är den övre gränsen för det här vibrationerna. I det här fallet så får vi då på de här två alfarna, alltså farskillnaderna, i den här punkten, alltså vid gränsen. Och här, det här alfa 1 är oändligt, så det betyder då att vi har i det fallet så det är bara de små atomerna som oscillerar, medan de stora atomerna är vila. Och sen i det här andra fallet så betyder det motsatta fallet, att atomerna M och stora M oscillerar och lilla M är vila. Och därför beror den här frekvensen bara på den ena massan, för att vi har då faktiskt den här gränsen att bara någon där atomerna vibrerar. Nu kan vi ännu jämföra med det här med den här lösningen för en atom. Enda skillnaden är att vi måste jämföra, komma ihåg att den här A är lite olika stor. Och det här var då lösningen för en atom, men nu för två atomer, så nu om vi gör ett litet trick vi tar, för att vi konstaterar att varje briljonszon är ekvivalent, så vi kan flytta den här optiska moden ett steg framåt. Så då får vi att den här kurvan här går så här. Och nu det som det här betyder att för två atomtyper så finns det vissa frekvenser, vibrationsfrekvenser som inte är möjliga, för vi har ingen mod här. Den här det sträckade linjen motsvarar den här lösningen för en atom. Det vill säga för en atomtyp så finns det ingen sån här gap, men om vi har två atomtyper så får vi då ett energigap där. Eller frekvensgap för att vara noga, men att frekvensen hänger ihop med vibrationens energi, så man kan också säga att det är ett energigap. Det som det här betyder fysikaliskt är att om man skulle på något sätt artificiellt åstadkomma en vibration inom det här frekvensområdet, så skulle den inte fortplanta sig i kristallen, utan den skulle dämpa sig det.
Och det här att det finns ett gap, så det är helt typiskt drag på elastisk ågoriktningsstallar med många atomtyper. Nå, senare på kursen igen när vi tittar på elektroniska egenskaper så ser vi att det här kan samma resultat komma på nytt. Att vi får också ett energigap för elektroniska egenskaper på material som är totalt centralt för teorin för halvledare och isolatorer. Men att nu har vi då härligt det här på helt klassiska vibrationer som inte har någonting med elektroner att göra. Orsaken att det kommer sen elektroniska egenskaper är ju från kvantmekaniken, för att elektroner är ju vågrörande objekt på grund av kvantmekaniken, och därför kan vi få ett liknande resultat också på elektroner. Om elektroner skulle vara helt klassiska partiklar så skulle vi inte få ett sådant resultat. No, som sagt, så det här var då allt för endimensionella kristaller, och tredimensionella kristaller blir det mer komplicerat. Men orsaken att vi gick igenom de här endimensionerna, de här centrala dragen blir faktiskt kvar. Så om man har en monatomärt Brevoy-gitter, så har vi visade sig i tredimensionella fall att vi har tre olika delar av dispersionreaktionen som är alla akustiska. Och sen har man, om man har en tredimensionell kristall som inte är monatomär, alltså som har s olika atomer i basen, så den har alltid fortfarande tre akustiska moder. Så de nära kolika med noll, men sen har de tre gånger S-1 optiska moder. Och när man beskriver gitta-vibrationer så brukar jag först beteckna dem med bokstaven T för transversell eller L för longitudinell mod. Alltså det här hängde ihop med den första föreläsningsbiten där vi sa att de kan vibrera så här eller så här, transversellt eller longitudinellt. Alltså de här är ju longitudinella och de här är transversella. Och sen har man O eller A för optisk eller akustisk mod. Och här är nu ett äkta exempel för germanium. Så här är det då betecknat, här har vi de två akustiska moderna, den här och den här. Och där har du de två optiska, och dessutom de här bokstäverna ser. Så TA är då transversell akustisk mod, LA är longitudinell akustisk mod, LO är longitudinell optisk mod och TO är transversell optisk mod. Och de här två nedre, så de behandlar vi egentligen den här första delen av dem, den linjära delen, så det behandlar vi ju redan i första stycke när vi hade det från elastiska konstanter, men nu ser vi då formen mer allmänt och den, dessutom det att det kan faktiskt finna de här optiska moderna. Ja okej, okay. Germanium är en enhetskristall, så det här bara en atomtyp. Orsaken man får, kan få de här ändå är det att germanium är ju diamantstruktur, det har inte, vad heter den, det har inte, det är inte Bravé-gitter, utan det är gitter med bas, så alla atomer är inte ekvivalenta, då kan man igen få de här optiska moderna. Och nu ska vi sluta här med den första biten, den helt klassiska beskrivningen av vibrationer, och sen ska vi gå över till en kvantmekanisk beskrivning.